Om du schemalägger ett Zoom-möte inne på Canvas så kommer inbjudan att skickas till alla som är med i den kurs där du schemalade mötet. Och ibland är ju inte det så käckt, om det till exempel är en grupphandledning eller ett helt annat möte som inte har med kursen att göra. Jag ska visa två sätt som du kan göra det på som bägge två funkar bra, så får du välja sen vad som passar dig bäst. Det ena sättet är att du går till startsidan för HKR:s Zoom och så väljer du Sign in. Och sen går du till dina möten och klickar på Schedule a new meeting. Och för din egen skull är det viktigt att du skriver ett tydligt namn för mötet. Du kommer att ha nytta av det senare. Och så ställer du in tiden. Och i övrigt är det inga speciella inställningar du behöver göra, utan du klickar på Save. Och då har du här fått en länk till mötet. Och du kan också välja här där det står Copy the invitation. Och så kan du kopiera den. Och sen kan du lägga in den på Canvas på lämpligt sätt. Jag väljer helt enkelt att gå in och lägga till det som ett nytt meddelande i kursen. Och om jag trycker Enter här efter adressen så kommer den att bli en länk. Det andra sättet att göra på är att du öppnar det lilla Zoom-programmet. Bara klicka på din Windows-knapp och skriv Zoom. Och när du befinner dig på fliken Home så ser du att du har en knapp där du kan klicka Schedule. Även här är det jätteviktigt att skriva en bra rubrik. Och så sätter du en tid. Det finns en liten fiffig finess när du schemalägger via programmet. Om du har Outlook installerat och ser till att Outlook är valt och så klickar du på Schedule, så får du automatiskt in det i din kalender och du får också en kalenderinbjudan så att du kan bjuda in någon mer till mötet. Och om du vill lägga in inbjudan på Canvas så går du till Meetings. Se till att hitta den som du nyss planerade. Och här finns knappen Copy Invitation. Och då är det bara att gå in i Canvas och lägga till den som ett meddelande. Och nu kommer anledningen till varför det var så viktigt att du skrev noga vad mötet gällde. För Zoom hänger liksom ihop, det är bara flera olika dörrar till samma rum. Så nu när mötena är planerade, om du går in i Zoom i din kurs, så ser du att du har dem i din meny inne i kursen och du kan när som helst starta ett av handledningstillfällena genom att klicka på den lilla startknappen. Men de finns också på de andra ställena där du har planerat dem. Så går du till Zooms webbsida och tar dina möten. Så har du dem här. Och du kan starta dem med startknappen här. Och om du är i programmet för Zoom och klickar på Meetings så har du dina olika möten här och du kan klicka på dem och starta dem från programmet.